satt en kväll och pratade, grevens last och jag. Vi gullade med kroken och vi hade det ganska bra. Vi hade blivit gamla, ja nästan 100 år. Vi satt som vi alltid hade gjort och vi följde gamla spår. Vi talade om Sverige som en land. Greven lät extatisk, han står.